Soraya Lavasanis lycka med maken. Bilden visar efter 11 år tillsammans, så tacksam. TV4-profilen Soraya Lavasani och maken Ralf Olsson har varit ett par i 11 år och tillsammans har de 2 barn. Nu hyllar hon sin älskade livskamrat i en video med bilder från deras relation. De lyckligaste åren i mitt liv, skriver programledaren på Instagram. Soraya Lavasani, 42, har varit en del av TV4s team sedan 2008 och har blivit en favorit bland tittarna tack vare sin professionella och engagerande närvaro i Nyhetsmorgon. Utanför TV-rutan tillbringar hon sin tid med familjen, som består av maken Ralf Olsson och deras 2 barn. Familjelivet delar hon dessutom ofta med sig till sina följare där hon ger en inblick i vardagen med sina nära och kära. Soraya Lavasanis kärlekshyllning till Ralf Olsson. Nyligen delade Soraya ett extra speciellt och känslosamt ögonblick på sin Instagram. Hennes kärlek Ralf fyller nämligen år, och med ett varmt och personligt inlägg hyllade Soraya deras gemensamma resa och de många minnen de skapat tillsammans. I 11 år har det varit vi och det utan tvekan de lyckligaste åren i mitt liv. Idag fyller han år, min livskamrat och stora kärlek. Grattis älskling! Så tacksam att du stod kvar, skriver Soraya. I videon syns flertalet bilder på makarna, bland annat när Soraya var gravid och när paret gifte sig. Många följare hyllar parets starka kärlek och deras fina relation. Tjusigt par! Grattis till din man, skriver en följare. Stort grattis! Ni är så fina tillsammans, skriver en annan. Länge lever kärleken, tillägger en tredje, så träffade Soraya kärleken Ralf. I en tidigare intervju med Hänt har Soraya berättat att hon och Ralf träffades genom en av hennes bästa vänner. Ralf hade aldrig sett mig på TV, han var en SVT-kille innan han träffade mig, sa Soraya då med ett skratt och fortsatte. Det där är en kvinna som jag gärna vill träffa, sa Ralf till min kompis. Och resten är historia. Stort grattis till Ralf, och Soraya såklart.